Svensken. Ja, vi bara säger svensken. Ambor. Ute. Men ja. Ambor eller? Ja. Svenska då. Svenska då. Ambor. Ja, Ambor. Solskär. 100%. Ja. Albi. Ambor. Ivan. Ambor. Ambor. Skulle du hattrick på Amor då? Hattrick på Amor. Amor. Med Leo Suta. Komma bak det. Lite mer stille, stille hissig, ja. Men... Mer sån innsatt. Ja. Amor är mer spark i stolpen. Vi har ju måttet bytte ut tre av målen våra för att ödelägga stolpen. Så. Jag. Bra igen. Jag ser Oldrup för jag tror det. Osama. Ivan. Bork. Osama. Nej, är det ett spørsmål? Är det Simon Sel? Ja, det får jag Simon Sel, ja. Jag är inte så mycket fingre för jag ser jag rummet här. Men Osama kan få. Osama bra. Ja. Jag är 12 år. Den är god. Vi får få oss. Ja, vi ser 12 år. Oddrup. Björn. Nej, Oddrup följer efter han så det ser kanske sitt. Bork. Ja, Bork. Bork. Yes. Oddrup. Oldrup. Sier det hjertet. Oldrup. Ja, Oldrup. Uten tvilt. Oldrup.